innan när vi åkte ett tufft motstånd. Vi går du tänka tillbaka på den där semifinalen, för det var ju väldigt känslosamt efter den. Ja, nej, men det var mest faktiskt tufft första veckan efter matchen. Där kom man tillbaka hela tiden och man öppnar sociala medier och ser ens lagkompisar fira. Det är liksom det första som kommer upp, så jag raderar Instagram, jag känner jag pallar inte med det här mer. Så att det var en process där, men nu har jag absolut gått vidare och nu är det en sån här match som man såklart, man har några plumpar i sin karriär. Champions League-finalen är ett, den här matchen igen. Och det är sånt man det går inte att undvika sådana matcher under en lång karriär, men ja, såklart tufft. Men nu har vi gått vidare och jätteskönt att få studsa tillbaka idag och vinna med 5-0. Tuff bortamatch mot Finland.